Vad i det helvete? Den är här. Vänta, jag tar den. Jag tar den. Den är vild. Jag lovar, den lever. Den är, hur mycket tål den? I kraska. Han är död. Ta han då. Han är levande död. Han är levande död. Han är levande död. Han sitter klämd. Vad fan gör han? Han är död. Jävla gäng. Han är död. Vad är det för någonting? En boll. SND. En boll. Du sticker igen. Nu sov han. Han somnade in. Hur fan var rädd jag var först. Nu bara... Vad kommer en jävla geting man?